Weißt du, Carter Spain? Shot Gordon Freeman. Kom. Okay. Vi shotgun. Så kan skumpa längt ner. Fuck. Ian Buster! Fuck. Nej, kör. Okay. Du är nog fixat så. Woohoo! No! Fucking den förra Jurassic Park har bara problem solving skills and do. If I'm going down with you. Typisk gång att hoppa. Oh my. Du säger det. I'm going down with you. Så det. Staying true to your word. That moment when you're more stupid than a dinosaur. Hey, the past airstrike ice. Nu var inte yes. Oh man, hey, we're so good. Ja, ena gamla. Ja, passar det. Brukar han, alltså det minsta kanske brukar ta summon fist, okej? Ädla vattnet. Tack. God det har vi lovat. Alltså, du är dummare än en hog. De är en... Det vill säga kan man bruka en hog till oss. Jag kan säga att nog som du kan vi skill shots och här ska jag bruka en ting som garanterar att det var fast du vet en tjej personer Du brukar är hobby bitch nu du inte brukar det lugga. och bustar en Little demonstration. Nej, jag vill inte ta. Jag vill... Jag tror att det är svårt dick på. Oh my. Oh, visst heter jag Rickard? Oh my god, visst heter jag Rickard dit? Visst heter Rickard? Okej, det blir en bossenish. Is Oh harsh my vad God. hände? Oh my god. It's pal for the Game Boy. It's like... Okej, jag får bara satsa mega mycket. Oh yeah, sweet escape Simon. Tack för er bitches. Aj! Oh my god! Simon! Han har förnämt! Okej Levi. Man kan sitta ner. Awkward. No! You just made the biggest mistake of your life. Of your life! Ooh. Gravity. Raw! Du är inte spittlad. Bro, det är så. Nej! Annars börjar ni bench. Jag sitter en utjan vet till att komma in nu. Om det är en natt nu. Tänkte ni det är så alla. Nej! Oh, okej. Oh shit! Oh my god. Kan vi brukar ta till att skillshotta? Ja, bra. Jag är fan bro. Jag är team. Team Extreme, ja. Ja, det var nog 6-7 att det. Först jag där nu så vad. Bessia.
Du ga hem det verlekt in. Ja, wat jou maar extreme. Like so extreme sports bounty. What? Vad är min där? What? Dan zie je maar Katanta. Wow, jag bara körde högre. Kossa. Hade nog de mest extreme rundan. Det här är extreme. Också till hvis hit eisen jag frakt. Oh man, det är så No bra. man, I would be I so... don't wanna push it, so push my skilling think to the Vad som inte att hur skoppa. Okej, Jesper. Barrelet. I got a second secundo planero. That's very good Spanish you have there. Okay. Segundo planito. Jag vet inte vad jag gjort det, men hade varit Pasha-plan. Jag läste att det här Mario Kart. Jag är kul. Kan det være sånn daring? Ja, lykkes med Ever, så ikke spill. Jeg daring. Daring mot fotball now. Oh, I get it. En Mordok med vinner. Da kan jeg så godt leve. Jeg vil ta middelagete. Nej. Aj, Wow. Att det ser extremt ut som hon. det var extremt. Det föll sig extremt. Helt extremt. Och nu har vi det man kallar för extrema huvudbund. Like, we came to this town. Say! Ah nei! Rakkelskaft! Vad som händer vi? Vad händer? Wow! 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 Mr. Wow! Minns det där... Wow! Wow! What's swear. going on? I Nej, don't know. kom on, svara inte mer. Minns det där... Captain N? Det där... Captain N? Wow! Wow! Fem så här shit. Historical target on there. What is this? Nå. Tumkött Jag som tar- ska vinna. Nu som jag. Så jag vill börja... Också på tumör. Wow! Goja! Well, Ja, goja bara! Asa kvart i gestes är runt när söder för Okej. chat. Aj, ej. Jag allt du ska få efter Andreas. Du fucking Mario, jag vet det spör. Stop! Ja, jag hörde inte igång. Vad får du säga? Jo, op zo'n restaurant dat je weer even... Kan nou eind aan het gaan, kan zo. You get it? No! Ah!
Så Immonstead har så godt bare. Ja, så hører det godt ut, Øystein. Ja, ikke frag. Ja. Jeg vet ikke hva skal... Ah, fuck. Du kan dreke meg herfra. Hej, tack för att jag ser det. No! Det är också en station. Fuck! Time by your own ideas. No! Shut up. Shut up. Shut up. Shut up! Shut up! No! Du gör inte mina plan, you bastard! Vad ska du... What you gonna do? Woo! The fuck I hope. Hey neighbor. Du missar det coola i hemligt vapnen Andreas. Yeah. Pass på Esper när han har mina riggar. Oh, I can get out Oh, shit. Fuck. Ja. Shit. Respect first. Shit. The tide. Double Shit. damage, look shit. Ja, okej, hvis jeg skal tappe til spillet, jeg skal tappe Tappa big. stab. Big. Tappe big. Go big and go home. And go home. Okej, jeg kan ikke ut fra at den der eksplosjonen blir gigantisk, så... Hurry up! Wow! What? Oh my. Get that double blast range lock, double whatever. What the hell? Oh my goodness. I moved into it. Oh my goodness. Ja, jeg tappte meg. Snack views over the video at the... Ganjarje! Ganjarje! Ja, fuck Jordan. Nej, det är bara det. Det är inte problem. Best. No! No, no! Creepy motherfucker. Away from you. Andreas. Nej! Oh, hey. Karma's a bitch. Hello, Chuck Norris. Not No, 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 no! Well, that is just super hända. Nu hoppar jag... Kört bara så rätt för det själva absolut kung. Okej. Oh, yes, you know what to do. Att han var perfekt exo. Lugga som typ dig för världen. Come on. Come on, Andreas, du kan inte faila där. There is no escape. Nå lastar jag släpper hindra in eller gör. Okay. Ah, fuck. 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 Okay.
Okay. Okay. Just let her stay there. If I see the momentum, they fuck hard. Fuck! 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 It's lower. It is after debris. Just Andreas things. Here a moment for Jesper. Atlas gets for an hour. Quish S. Tror jag han är där om man säger. What you done? You having a plan? Wish Trust you- in Sexton Hill. Ja men, Levi. tvätt vi Espern! Have faith. I Tymische. Jag sprang för jag så tunn jag lägger. Wow. Sikta Hejta 20. Sikta igen. Det är mer som sina sånt spel. Jo, jag förstår det extremt heltiskåd. Åh, Så. hej hejta spelet mer Levik. Jag spelar det. Fuck to Espern. Fuck you, hör du? Ja, checka det här ut ha. Fuck you, hör du? Abandon ship. Åh, hejta. See you later, alligator. Wow.